Jag har varit och postat ett brev till min kamrat Karsten Brandt i Köpenhamn. Karsten är en dansk film- och teaterregissör. I ett mejl föreslog Karsten att vi skulle skicka brev till varandra. Brev i form av små filmer. Det tyckte jag var en lysande idé. Jag satte omedelbart igång. Din kamrat, Stefan.